Det var den bästa jag har haft i hela mitt liv. Jag säljer skivor sen. Jag ska säga det. Ja, nu är det här så här va, att jag tryckte upp 150 000 exemplar. Jag får tänka om vi är 10 miljoner i Sverige och det är, och det, kommer, det här kommer att breaka totalt. Ja, då är ju 150 000 skivor, det är ju ingenting. Nej, tänk på Christer Sjögren som har sålt 15 miljoner. Mm. I alla fall, nu har jag inte lyckats sälja dem på ett år, en enda skiva. Nej. Så att om ni köper en skiva så är ni ju helt säkra på att ni garanterat har någonting som ingen annan har. Och då är Hotted med på skivan också. Och det är, jag menar, det är ju det här kanonskottet är också med. Och sen är det Gustav Adolfs autograf är kopierat på konvolutet också. Så man får mycket för pengarna.